Husmanskost ligger oss varmt om hjärtat och vi har redan prisat vårt älskade inhemska kök med några videor. När man pratar om svenska nationalrätter dock är det väldigt få som tänker på kulinariska verk av utländsk härkomst. Ett miss som inte tar hänsyn till kulturell sammansvärjning och evolution. Du har garanterat smakat koldolma och även om du vet att ordet dolma kommer från turkiskans ifylld så förblir den fortfarande en del av det svenska köket. Ett annat exempel är tacos och taco pie som vi för övrigt har också en video på. En symbol för efterlängtad veckovis ledighet, gemenskap och umgänge med de allra närmaste. Därför förstår jag inte när vissa kan taktlöst utbrista. Appropriering! Kultur, eller snarare kulturarv, är inte statiskt. Det utvecklas och evolverar hela tiden oavsett vad vi tycker och tänker om det. Musik, dans, traditioner och i det här fallet mat. Vi glömmer bort att våra liv är så korta till relation av den långvariga och komplexa kulturutvecklingsprocessen. För det handlar om kollektivets mentalitet, sedvänjor. Vi har inte samma åsikter och tankar som våra förfäder innan oss hade för bara några fjuttiga decennium. Nej, kebab är inte svenskt ursprungligen, men när rätten är så pass folkkär förvandlas den till ett nationalfenomen. Med det jag har sagt i det här avsnittet lagom över två så vill vi upphöja en annan folkfavorit som kan klassas en del av den nationella identiteten och vars ursprung är långt ifrån svenskt. Chili con carne lagas flitigt i studentkorridorer just för att den är så flexibel, enkel, umami-mustig och tillfredsställande. En klassiker som är svår att misslyckas med. Med ett distinkt mexikanskt namn, peppar eller paprika med kött, är det lätt att förutsätta dess ursprung. Mexiko, tänker du? Fel, säger jag. Tro mig, jag blev själv förvånad när jag gjorde min mini-research. Precis som många mexikanskt låtande rätter som du fick bekanta dig genom amerikanska influenser. Chili con carne har också blivit skapad i USA. Tex-Mex-maten är grundad av Tejano-kulturen, som kultiverades av Texasbor av spansk och mexikansk härkomst, samt mexikanska immigranter. Hur blev chili con carne till, undrar du? Det finns lika många begynnelseversioner som det finns sätt att tillaga chili con carne på. Men mest troligt är att rätten blev till just på grund av dess låga kostnad för att mata arbetarklassen och även de fängslade i närområden i Texas. En av de största kontroverserna kring den mustiga grytan, även om det verkar vara självklarhet i Svensson-versionen, är addition av bönor. Chili är väldigt prisat i USA och har nationella dagar i sin ära. Fans delar upp sig i två läger. De som vill ha bönor i sin gryta och de som förkastar bönerversionen som chili. Det heter chili con carne för böveln, inte chili con bönor. Vegetarisk eller vegansk, med kött eller bönor, stark eller söt, med majs eller kikärtor. En sak är säker. Du äter din chili exakt på sättet det behagar dig.